Hey, meine Wenner, ja, dass der Erken et Wellit findet Watten. Mit morgen abhore ich. Man muss aber vorrummeln, oder? Mit ein paar Wintern kommt man ja hier runter, pimple ab. Was kannst du da abhore? Dass der hier ist Warnberia. Lustig, oder? Ja, haben nicht ihren kallersten Punkten so rennt, statistisch in Stockholms Län. Svanberga. Das ist jetzt fint hier, das lukt da jetzt. Ich steppe ich go little border hier, im Prinzip, kann man sagen. Und nun kommen wir hier noch da näher. Und wir antragen mit einem E-Roller. Okay. Anders, jeg ved ikke, det er ja, ja, det er i hvert fald mennesker, de går ned her. Ja, det er jo jättefint her. Wow, hvilken kvæl, Maxi. Vi har, ja, antagelig stannet her i dag. Sådan en kvældsvandringen er mye bedre, på noget sätt. Mye bedre. Og på noget sätt får man i noget afseende forlægger vandringsaktiviteter til kvelden. Der træffer de også meget mere folk. Og i morgen står jeg her. Dem, som har lyst, går ned. Jeg ved ikke så rigtigt, hvor jeg tager. Antagelig her. Vi bare et sted. Det er et grønt. Nej, det kender jeg ikke. Berguven. Den står antagelig til. Ja, antagelig bygger jeg af teltet så ungefær klokken 5. Så der kommer jeg. Da kommer vi i væk lagom til vores kvældspromenade. Vi måste organisere mat. Og ja, dette skal vi se i morgen. Ni får gerne komme forbi med en hvad ved jeg, pose eller så. Man kan man prata samtidig lidt grann også. Hvilken galenskab jeg eller ni underliga. Skulle vara jätteintressant. Jag tror, jag vet inte så riktigt hur jag gör här med, det är inte så mycket med så ström här i datorn. Det var någonting fel där med laddningen tror jag i den där Stockholmskyrka i Istuna. Ja, nästa fläcken gjort här i Sverige, en av de finaste tycker jag själva, också på andra sidan. Ibland hade vi Pimpelstad på andra sidan. Erken, den är ganska stort, jättefint vatten och natur här. Hier ser det redan, naja, så tidigare var hier en jättebra restaurang, där kunde man äta, hier, där kunde man äta abborre från Erken. Jag hoppas att man kan fortfarande göra. Inte att jag kan betala detta just nu, men jag kan ju fiska upp mina egna och kanske måste fiskekort och allting. Men jag tror mot en små abborre eventuellt kan ingen säga någonting om det nu. Nej, jag ska i morgon kanske lite mer avancerat försöka få en abborre här. I kväll är jag ganska trött nu och vi vill ha egentligen lite mat. Ja. Ja, jag ska fiska kanske ändå upp någon abborre här. Okej, mina vänner. Jag önskar er en trevlig kväll. Idag är måndagsmys också. Va? Kom hit. Hej, hey, Steppi, hej. Guck mal. Super. Ursäkta att jag rör lite rum, så det är kanske omöjligt och när man laddar upp detta då kanske blir det där. Man går mot solen, va? Jag vet inte hur bra man ser i princip mot solen. Antagligen inte alls. Tack så mycket att ni tittar mina videos. Vi är på bra väg, eller hur? Det är inte mer så långt till Kirkenes. Vi har hunnit nästan redan det viktigaste. Jättebra. Alltså, då säger vi så att vi syns sen kanske imorgon om någon vänlig. Nu börjar det blinka röd. Yes. Och Steppi, ja, vi manglar så. Nu ska jag bygga, jag vet inte, jag ska tänka. Tack så mycket att ni tittar. Hej då.